Imorgon har jag hedersuppdraget att göra gender reveal. Så tar du depåstöret till kameran och så lastar jag och så bara drar vi. Så. Hej allihopa, stuntfan Elliot Gröndal här och välkomna till min nya workshop. Efter cirka 10 år i ett gemensamt hobbygarage så gick flyttlasset hit och det känns väldigt skönt att äntligen börja komma på plats. Men jag är framförallt glad att ni ville tuna in, för tanken är att ni under denna säsongen ska få följa med lite mer på event och se vad som händer bakom kulisserna. Sist ni såg en sån här vlogg från mig på svenska, då hade jag nog varken glasögon eller skägg. Men tiden går fort och åren flyger fram. Faktiskt så pass att en av mina närmsta vänner, Robin, ska bli pappa för andra gången. Och jag har fått äran att vara den personen som ska få reda på om de ska få en pojke eller flicka. Först av alla. I kuvertet här så är det en ultraljudsbild tagen nu i veckan med svaret. Jag har inte öppnat det än så jag är själv väldigt nyfiken. Imorgon har jag hedersuppdraget att göra gender reveal inför hans och Emmas familj. Så häng med om ni vill se hur det går. Robin och jag lärde känna varandra när vi var 15 år gamla och körde moppe ihop. Hans önskan är nu att jag ska göra en burnout med blå däckrök om det är en pojke och rosa däckrök om det är en flicka. Det finns specialdäck som ryker i valfri färg, men som en del av er kanske har koll på så har man 150 eller 160 däck på motard och de här specialdäcken finns då bara 180 bredd. Det hade varit en jättebra anledning att behöva köpa en ny motorcykel, men nu är det här imorgon och då krävs det en speciallösning. Här har vi då denna speciallösning, rosa och blått pulver, som ska paketeras i små påsar, faktiskt hundbajspåsar. Sen klistras på mitt bakdäck. Och jag kan säga att jag brukar inte vara nervös inför mina stuntframträdanden inför stor publik. Men denna gången känner jag lite press. För jag vet att det här är ett viktigt ögonblick för Robin och Emma. Och jag vill inte vara den som misslyckas inför deras familjer. Jag vet att jag börjar få slut på eltejp. Så att jag börjar med en liten tripp till Vyrt och sen testar vi oss fram. Tack så mycket. Det börjar givetvis regna ute, så nu vet jag inte hur vi ska testa det här med pulvret på bästa sätt. Jag skulle vilja göra ett prov innan morgondagen så man vet hur det funkar. Men vi börjar med att kolla i kuvertet. Jag är sjukt spänd. Är ni redo? Tejpat. Jag hoppas man har skrivit, för jag förstår mig inte på ultraljudsbilder. Nej, det har de. Så nu vet jag vad det är. Jag kan visa, om jag håller för texten så kan jag visa er. Så. Så ni som förstår er på vet ju nu också. Ni andra, ni får vänta på däckröken. Ja, alltså det finns ju inget färdigt recept på hur man gör det här rätt. Så det är bara att prova sig fram. Kör vi! Så här kan ju påsarna inte se ut. För då kommer vi avslöja att innan vi ens har startat motorcykeln. Och jag kan inte se ut så här heller. Det gäller ju att nu när vi kör testet att inte hela motorcykeln blir färgad. För då kanske vi avslöjar någonting bara av att lasta av den imorgon. Alltså mardrömsscenariot här är ju om en hel påse lossnar och flyger iväg så här och träffar någon
utan att öppna sig. Så att jag tänker att man får tejpa dem riktigt ordentligt här. Vi har redan läckage av pulver på denna sidan. Great success. Ja, det blir inte vackert, men det duger för denna gången. Ja, då är vi på väg ut för att testa pulvret. Jag kan säga att vi har det överallt. I bilen, i skorna, innanför kläderna. Överallt, förutom där det ska vara. Så mycket lärdomar redan. Så jag vet hur vi inte ska göra imorgon. Då är vi snart framme i ett parkeringshus som vi ska låna lite grann för att slippa regnet. Ja, lite att städa. Och sen på det igen. Ja, med tanke på vilken färg vi körde med nu så kanske ni kan gissa vart vi är på väg. Nu är det dags för färg 2. Garaget kommer vara färgat sen. Alltså. Så ja. Eftersom det är lite svårt att få bort alla färgrester runt omkring så tänker jag att vi ska förvirra Robin och Emma lite grann. Så vi tar lite blått. Och så tar vi lite rosa. Så kommer de inte fatta någonting imorgon. Ja, då är vi på väg. Och det regnar inte idag. Fy fan vad kul! Han är rätt mäktig. Fy fan vad kul! Jävlar magkänsla hade förut. Skitbra. Du hade rätt. Ja, vi visste om det från början. Pojke. Pojke! Han är inte skriken. Ett någon gång i livet. Ja. Men annars ska jag gå in i grejer. All right, då var vi hemma igen. Hojen är blå på sina ställen, men det var det värt för Robin och Emma är nöjda. Nu väntar en tvätt och sen kommer nästa video bli från Custom Motorshow. Jag kommer stå tillsammans med Sonax i deras monter och ha wheelie-maskinen med mig. Så att vill ni prova bakhjulsåkning så finns det möjlighet där. Jag hoppas att vi ses. Ha det bra!